Başar. Saldırı no. Ja men jag hörde att Rava sa han skulle göra det ibland. Jag kommer nu. Jag kommer då när han kommer. Till den I'm just fuck shit up. Alla, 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 vad sker då? Det är det. Det är nya grejer som gör så att du beveger dig raskt från ett ställe till ett annat. Olle, fy fan, det är en karl här då. Alla han jättar ju. Se ju valla. Testa, valla, testa mig, testa mig, testa mig. Headshot. Thank you.
driver og jeg midt I en runde da. Når jeg blir ferdig med runden så kommer jeg. Det 4 stykker igjen. Dårlig på low game. Det sykt altså. Ikke det sykt? Ikke det sykt? Ja, det mamma da. Jeg har gått I gang, bror. Det 4 stykker igjen, og det 2 av de som under meg. Ja, det som vant da.